Hur känns det match innan Johan med din? Ja, det känns riktigt skönt. Det var mitt första mål för säsongen. Var det? Ja. Så det var väldigt skönt. Det är inte helt fel för att avgöra då, en match? Nej, det är det aldrig. Det är aldrig fel att göra mål, men speciellt sådana här mål är väl extra skönt att göra. 11-10 förlängning. Varför var det inte vinst i följtid? Jag tycker att vi hade väl matchen. Första perioden var inte så bra, men sen i andra spelade vi upp oss. Och de får göra lite enkla mål tycker jag. Några stötsar och ja, jag vet inte. Det är väl någonting vi måste träna på. Vara mer rejäl framför mål och försöka få bort de där stötsbollarna. Så. På läktaren säger publiken att det är lite slarvigt bakåt i kontringarna. Stämmer det? Ja, det tror jag. Absolut. Det är väl min första känsla i alla fall som jag har. Och det är just med att två mot tre lägena som ni får mot er. Ja. Är det någonting ni tränar på träningarna? Ja, vi tränar ju på det hela tiden. Alltså tre mot två övningar och så här. Men vi vill inte åka på kontringar. Vi vill kontra på lagen. Mm. Vi ska sätta vårt försvarsspel och spela riktigt bra. Det är väl det som är tanken. Har du fått mer speltid nu på slutet, tycker du själv? Ja, det tycker jag. Jag har fått mer förtroende. Då är det lättare att prestera också. Man känner att man, även om man slår bort en mål så kanske inte gör så mycket. Vad beror det på att du får mer speltid? Har du förändrat någonting i spelet? Jag tror att ta lite mognare beslut kanske. Mm. Jag kommer bära av. Ja. Hej bära. Du har någonting i näven. Men det syns att du har verkligen förbättrat ditt spel över hela banan. Alltså, rent offensivt framförallt också. Ja. Med avslut och grejer. Det känns som det. Någonting du vill hälsa till publiken? Det var bra tryck idag tycker jag. Ja. De levdes in. Ja. Så att det är extra kul då. Med lite inramning. Var mindre folk ju den här gången än förra. Ja, men det kändes som det var fler. Perfekt. Ja. Grattis till segern och grattis till avslutet. Du får se dig ikväll på TV hemma. Tack så mycket. Bra, hej.